Där, klockan 10. Då är det höger 3 minus upp när vi krön här. 4, 3, 2, 1. Kör! Start höger 3 minus upp när vi krön. 60. Vänster 5 minus. Till höger 2 över krön. 80. Vänster 2 halv lång. 30. Höger 3 minus. Kom igen nu. Stå på. Höger 3 minus 30. Vänster 3 plus 30. Höger 4 minus öppna till krön. Till vänster 2 plus över krön. Till höger 2 plus. Halv lång över krön. 80. Varning. Håll i. Varning, vänster 4 plus till vänster 2 plus, halvlång över krön till höger 2 plus, här vid. Här framme. Höger 2 plus 30, trippelvarning, krön i höger 2 minus, håll in. 70. Stå på nu. Och vänster 4 minus över krön, nyper något över bro i höger 3 minus, upp 80. Vänster 4, halvlång, 50. Vänster 3 plus, halvlång över krön, 60. Krön 60, vänster 3, 60. Höger 5, halvlång över krön har vi sen. 40, varning, höger 2 minus. Till vänster 3 plus. Bra. Krön till höger 3 minus, öppnad. 30, höger 3 plus. 30, höger 3 minus över krön. 40, höger 5 minus över krön. Vänster 5 över krön, 40, lyft. 30, vänster 5, 80. Vänster 5 plus över krön, 30. Varning, vänster 5 över lyft i höger 3 minus, den var här ja. Till vänster 4 över krön, i höger 4 100. Vänster 4 över krön, 50. Vänster 4 över krön, vänster 4 minus. Till höger 5 minus, vänster 3 öppnar över krön, 50. Vänster 3 extra lång. Till höger 4 plus. 60, lyft, håll höger. Lyft, håll höger. Vänster 4 plus över lyft. 70. 70, vänster 3. 80. Och nu, höger 4 plus. Litet krön. Till höger 4, 40. Vänster 3, halvlång här vid. 40, vänster 4, öppnar över krön. Höger 5 plus. Till vänster 5. Höger 4, 50. Varning. Lyft i höger 3 plus. Lucka. 30. Vänster 2 plus. Här vid. Upp 50. Varning. Vänster 4 över krön vid rädd. Lucka 40. Höger 2 minus över krön. Håll in 30. Höger 4 i vänster 3 plus över krön i vägskäl. 40. Vänster 3 minus 40. Höger 4 upp till vänster 3 minus över krön i höger 4 plus över litet krön. Vänster 4 över krön 30, höger 3 till vänster 5 minus. Höger 3 över krön 30. Varning, vänster 2 över krön var öppnat till höger 5 minus. Så på nu, till 5 minus 50, höger 2 plus till vänster 2 minus sten ytter. 50. Höger 3 minus 50. Höger 5 plus upp till lyft. Till höger 4 minus 20. Vänster 2 plus. Krön höger 4. Kort höger 3 minus över litet krön till vänster 2 plus. Halvlång över öppnar över lyft. 40. Vänster 4 plus halvlång öppnar över litet krön till höger 3 plus. Räcker upp 80. Höger 5 plus över krön. Vänster 4 plus. Vänster 4 minus över krön. Höger 3 plus 30, vänster 3 minus. Höger 3 plus, vänster minus till höger 2 plus halvlång. Till vänster 2 minus stik ytter till höger 2. Till höger 2, till vänster 4. I höger 4 minus 20, vänster 3 minus halvlång, öppna 60. Höger 3. Ja, höger 3, till höger 3 minus över krön 30. Vänster 3 över krön, 40, höger 4 minus över gutt. Vänster 3 plus 40, höger 3, halvlång, öppna 50. Höger 3 plus över vägskäl 30, krön 30, vänster 2 plus över krön. Höger 2 här,
I vänster 4 minus över krön till höger 5 minus 80. Varning, lyft i höger 2, håll in. 60. Höger 3 över krön. Sten inne till vänster 2 plus. Sten inne 30. Vänster 2 plus öppnar över krön 60. Höger 5 plus halvlång över 2 krön ner 120. Vänster 3 halvlång till höger 2 plus över krön. Sten inne i vänster 4. I vänster 4 till höger 2, sten inne. 30 vänster 2 plus. Över krön till höger 3 plus. Kom igen nu. Krön 80. Vänster 5 minus över litet krön 60. Dubbelvarning långt. Krön i höger 2, sten inne och ytter. Till vänster 2 plus öppnar över lyft 70. Till vänster 2 öppnar över lyft 80. Höger 3 minus över krön, sten inne i vänster 2 plus 30. Höger 3 minus halvlång öppnar över krön 50. Höger 2 över krön, vänster 3 minus. Höger 2 över krön, vänster 3 minus 50. Höger 4 över litet krön 50. Krön ner till vänster 3 minus öppnar. Kör nu. 60 höger 4 plus halvlång nyper 3 minus. Till vänster 2 plus 70. Höger 3 minus. Till vänster 4 över krön. 30 vänster 3 minus till höger 2 över krön. Till vänster 4 minus 80. Varning, krön till vänster 2 över krön. Halvlång nyper något sten inner till höger 2, 30. Håll i, håll i, håll i, gasa. Vänster 2 plus. Till höger 3 plus över krön. 30 höger 4 minus över krön. 30 vänster 2. Till krön i höger 3 minus lång över 2 krön. 30. Vänster 2. 40. Krön i höger 3 minus halvlång. Öppna till vänster 3 minus över lyft till höger 2 plus. Till höger 2 plus över krön. Bra. 60 vänster 2 plus. 2 plus 40. Vänster 4 plus över litet krön. 30. Varning. Krön höger 2. 40. Litet krön i höger 4. Halvlång nyper 2 plus. Till vänster 2 plus över krön. 30. Litet krön i vänster 2. Till höger 2 plus. Till höger 2 över krön. Mål. Höger 2 över krön. Mål. 60. Vänster 3 minus. Bra. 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 Bra.